Hej och välkomna till min kanal, det är jag som är Largo Police. Och idag så ska vi titta runt lite i Ark. För er som har varit lite kollat på stream så har ni sett att det har blivit en del Ark. För att det blev så, jag var lite på min bro förra veckan och sen kom jag tillbaka och tänkte Ark. Och sen såg jag Johan. Johan, hej. Hej. Ja, Johan också här. Så byggde vi en bas och så har vi suttit här och tjafsat. Ungefär det har hänt. Man får passa på när det är lång helg. Så jag tänkte visa lite sådär, inte så mycket att jag ska bygga något eller sådär. Utan jag tänkte att vi ska gå igenom lite vad vi har gjort och skapat. Det är inte sådär att det är jätteimponerande, men ändå. Det här är då våran lilla bas. Den grunden till den så att säga, den kom väl upp rätt tidigt va? Så här ska det se ut på ett ungefär. Ja, det är typ... Så fort vi... fick ordning på livet, började överleva någorlunda. Ja. Så kom det upp ganska snabbt. Vi kan ska med bakgrundshistorien till, först fick vi ordning på livet och fick ett hus. Och sen kom de och sa, här får inte ni bo. Och sen kom så de och, flyttade. Ja, och då menar vi inte att de sa gå, utan vi menar ordagrant att de kom och lyfte upp mig. Och körde bort oss hit. Och sa, här får ni bo. Och sen började vi bo här. Och det första som hände var att vi byggde det lilla fulla huset. För att vi var tvungna att ha ett hus, kände vi. För att vi har sängar här inne som man kan spåna. Det är inte så snyggt här inne heller. Det finns ingen kärlek har gått in till den här basen kan man säga. Mest för att det är mer, den är inte en permanent bas lika mycket som där. Här bor vi just nu. Så det är mest därför. Men vi byggde vårt lilla hus i alla fall. Och det blev ju inte så snyggt. Men då har vi någonstans att bo och spåna. Och så tänkte vi så här, vi måste ju ha en mur. Så då började vi... Och med vi som är jag, för jag vet inte vad du gjorde då när jag byggde mur. Du gjorde någonting, ska läggas till kanske. Det var inte så att du satt och småfes. Jag tämde djur. Ja, så var det. Och så började jag bygga en bas här och tänkte, den ska vi ha. Och det tog ett liv. Och då menar jag att bara lägga grunden tog ett liv. Och sen byggde jag en mur också, det tog också ett liv. Men till slut så blev den färdig. Och nu kommer Johan in här för parkering. Men det är inte så lätt att parkera med en buss. Men det ser så bra ut. Jag har för mycket bär på mig. Jag kommer nu. Geronimo! Boom. Jag missade. Missade marken? Jag missade... Jag tänkte jag skulle hoppa över väggen. Ja. Via... Tantosaurusen. Nej, nej. Ja, här är Johan förresten. Hej. Hej. Han ser ut som en tysk porrstjärna. Då skulle vi se Largo. Jag tänkte att jag ska ställa mig i solen här. För att jag hade någon gång igår kväll eller sådär så fick jag besök av min bror. Och han tog med sig en pensel. Ja. Och sen fick jag måla. Ja, det är klart. Ja, det är klart att det var du som har besudlat mig. Ja. Han kom ju bara med penslar och färg. Ja, så ni hade ett samarbete för att plåga mig kan man säga. Ja. Ja. Så att jag ser ut som ett offer. Då stänger du dörren för mig. Ja, jag öppnar igen. Det var bara roligt. I alla fall, så vi byggde vårt hus och var glada. Sen har vi haft Temja-fest här. Livegen här, det är den första större dinosaurien vi tämde. För att jag... Den gick och hånade mig, så kan vi väl säga. Och sa, honom ska vi ha! och så skaffade vi honom. Och det var väl samma vev som du tämde Tumnetott, va? Jag tror det. Som jag inte riktigt vet, har vi gjort någonting med honom? Eller var det så ja, bara... jag samlar på mig lite bär med den. Ja. Ganska snabb också. Ja. Jag är fortfarande på väg med bären, bara så vet du. Ja, jag vet. Och sen har Johan varit ute och jagat ihop ett par raptorer här. Sen, vi hade tre. Men sen jag har tre nu igen. Jag skaffade en tredje till. Ja, vart har du paketat den då? Här. Det går ju inte. Kom nu. Ja. Jag kan väl få stå tillsammans i alla fall. Vad du är i vägen, Johan? Men jag försöker springa här. Ja, hur går det tycker du? Det går sakta men säkert. Ja. Så, här får de stå. Vi hade tre innan också. Men sen så gick jag och jagade lite. Och sen hade vi inte det längre. Nej. Det kan man väl säga. Och sen har vi en sån små spottar här bakom. Helt värdelösa på allt. Men de är fina. Och sen har vi jobbat oss uppåt sakta men säkert så att säga. Johan, jag gick ut i skogen och jag var en flygare. Vem var det som du fick först? Var inte Donna, va? Jo. Fast den första, det är den som heter den som Lagropis glömde. Ja. Den hette ju Donna.
Var tog jag glömde henne? Donatella. Du dog ju någonstans. Hon den här flög ovanför vattnet där borta. Tittar jag. Ah. Sen efter att jag trodde att den här Donatella hade dött så tämde jag en till. Ja. Som jag döpte till Donatella. Ja, och sen har vi Laquifa här som är Johans pippifågel. Ja. Ah. Ja. Hans privatflyg. Nu börjar det bli mörkt också. Sen i natt någon gång har Johan haft lite att göra. Så han byggde sig en pipifågel med hjälp av stöd. Ja. Den här också. Den här är doktor Örngott. Ja, doktor Örngott. Han är en duva. Han kan flyga med. Den tämde jag också igår kväll. Ja. Och den här också igår kväll. Ja, nu fastnar jag med doktor Örngott här. Han får stå här i skamrån. Men, ja. Ja, där. Så skämmas. Och sen blev Johan, kände Johan att jag minns han har gröna fingrar. Så då fick jag lida. Så han har byggt ett litet sommarhus. Sen här som håller på att spara ur lite då. Ja. Grafik. Där öppnar du snur. Det är lite sådär. Och här har vi någon av Johans följare. Vi la honom här. Eller vi ja. Jag la honom här. Tycker vi lämnar någon annanstans sen. Utan till öknen, det är bra. Och så byggde Johan ett trumset. Han samlade upp. Och det roliga var att vi hade ont om resurser. Och så Johan bara, ja men jag ska köra bygga något dyrt och fint. Så samla nu. Nu ska vi samla skit. Och så klart vi ska ha trumset! Ja, och då spelar han trummor. Så det var Johans projekt. Men igår så hade jag ett stort projekt för mig. Och alla som kollade på streamen såg då att jag stod på en sak. Och det är då våran Tantosaurus fläsk här ute. Våran stjärna. Här är Tantosaurusen. Det är vårt mästerverk som inte riktigt... Det här är då våran buss. Och packåsna. Men du lämnar ju massa skit här på gubben. Gjorde jag? Ja. Ska vi verkligen ha all halm här? Jag trodde jag slängde det. Det kan vara bra att ha. Inte nu längre. Ja, men för att det är halm i problemet vi har, eller? Och så den här gubbens specialitet är att... Jag måste äta bär, för jag har... Så det var ju bra att jag hade bär här. Ja, så är det. Så du lämnar... Oh, kolla nu. Titta vad du har gjort! Vad har jag gjort nu? Alla är utomhus! Vad fan har hänt? Ja, vad har hänt? Vad har hänt? Varför följer de efter mig? Nej, du har visslat aggressiv på allihopa. Hur gör man det? Oh. Jag vet hur man gör det. Man gör det på minusknappen. Tror jag. Och det är det här jag startade inspelningen på. Så, vissla passiv. Nu är alla passiva. Tror jag. Ja, här ser vi... Jag tyckte det var något som lät när jag tryckte på inspelningsknappen och nu vet jag vad det var. Ja, men det blir bra. Johan löser det. Ja. Ja, för jag gör en video. Just det. Så var det. Ja. Jag trodde du skrek om det var att jag slängde ut lite skit här på marken. Tänkte jag. Det var väl inte så farligt? Det var det värsta av allt. Det var väl en smula över... Reaktion. Jo, för er som spelar också blir det inte något nytt. Men det här är då vårt mästerverk i att samla skit. För man går någonstans, nu sket jag också. Ja. Nu börjar solen gå ner, det är ett problem. För då kommer videon bli väldigt mörk. Ja, men det gör inget. Det är sånt man har gammal inställningar till. Så kanske man går hit och här står det lite träd. Och så tänker man så här, jag behöver allt. Och så slår man en gång. Sluffs, säger du då. Och då ser man på skärmen där att nu fick jag skit. Och så slår vi lite här. Öppna. Man får inte så mycket träd dock. Man får bäst halm. Och bär framför allt. Och bär. Det är bär man vill ha. Men ja. Den tar allt. Den står i vägen. Och det vi framförallt samlar på det är narkobär för att de kan man sova av. För att vi behöver bedömningsmedel som man gör med narkobär och ruttet kött. Jag vet inte varför man ska ha ruttet kött i. Det känns lite så här inte nyttigt att äta.
Kanske för att det jäser lite. Kanske. Det kanske finns någon slags bakterier där som... som gör att man blir sömnig. Det kan vara så. Det är det jag funderar på. Nu får vi så här. Så, gamma två tar vi så. Nu gjorde vi tydligen inte alls. Så, gamma tre fick det bli. Då ser vi något. Oj. Samla bär, samla bär. Jo, bedövningsmedel var vi på. För att det använder man till allt. Det är ju typ den viktigaste resursen att ha. Och som man kan se här så får man ganska mycket av den. Nu har vi bara promenerat lite här och då har vi dragit in. Om jag trycker på rätt knapp så vore det fantastiskt. Några hundra stycken. Jag tar med lite trä tillbaka också tydligen. Jag tänkte det här är värdelöst att samla trä med, men jag såg att så illa var det inte. Man samlar ju typ allt förutom sten och ja, metall och sånt. Så det här är en bra om man ska ha all möjlig skit. Sen tänkte jag ska visa för att det här är inte den vi samlar sten med. Och inte trä heller för den delen. Nej. Även fast... ja, nu kommer någon musik här också, fantastiskt. Nu fick Tantosaurusen levela. Det är en jävla fågel här slå på mig. Slår tillbaks. Jag vann, kan jag säga. Ja, där borta är du. Ja, nu ska jag försöka ta mig tillbaka. Nackdelen med den här dinosaurien. Det är att den är ungefär lika smidig som att köra en lastbil på en cykelbana. Och den är så snabb heller, men den kan bära förbannat mycket. Den kan till och med bära hela Johan. Nu gjorde du någonting. Jag sköt. Bang, säger det då. Så det här är då våran samla bärskip. Vi hade en annan också, livegen, våran Tagosaurus. Vad heter de? Trike, va? Ja. Triceratops. Triceratops, helt enkelt. De... Ah! Det där är mig. Från vad då? Jag är jagad av kompisar. Vargar? Oj, du skakar. Ja, men jag undrar varför, Johan. Bupidibu. Vi bor rätt fint här vid vattnet. Vi satsar på en strandtomt. Och just det, kartan vi ser på, det är center, va? Ja. Vi borde flytta snart också. Ja, vi ska flytta. Det är, så det är därför den här basen... inte basen har någon kärlek, utan den ser ut som typ murhej, ful. Mm. Och den flytten kommer bli kul. Nej. Nej. Men det är ett senare bekymmer. Och sen kör Fred flintar man ner här på gubben. Om han bara kan få ner sin svans. Aj. Det gick inte så bra. Med halsen. Ja, jag fick ner mig själv också. Fast inte som jag tänkte. Ja, då har vi skit här i alla fall. Vill du ha halm? Nej! Du lägger några paket här. Jag fick med mig lite halm. Som sagt, man får rätt mycket skit på ganska lite tid här. Jag har tydligen halm på mig själv också här. Bort med det. Narkobär var jag skulle flytta in, ja. Mycket bär jag nu då. Så, nu har jag några narkobär med mig. För bedövning. Jag ska skapa sen också, vi kan göra bedövning på dinosaurien, tänkte jag. Då stoppar man in allt ruttet kött och all sånt där uppe. Så nu frös mitt spel. Nu kommer det tillbaka. Jaha. Spännande. Välkommen tillbaka. Tackar. Och här har då Johan massproduktion av skit, kan man säga. Ja! Ja. Nu måste jag gå runt och checka vilka som är passiv och vilka som är neutral här. Ja, det är sånt som Johan gör. Det var ju någon som satte allting på aggressivt. Det vet jag inget om. Flygarna ska vara passiva i alla fall. Annars kan de flyga bort. Du kan vara bort. Ja. Nu vann Johan. Ja! Ja. Och sen, alltså, det är så vi samlar skit. Men då, sen har vi våran stensamlar-Sture. Vad heter han? Han heter inte stensamlar-Sture. Sture Stenfisk. Sture... vad heter han? Stenfisk. Stenfisk. Han är fruktansvärt bra på att samla sten. Så då tänkte jag ska visa hur det går till också. När vi väljer det. För att, har han någon sten på? Har han fullt inventory eller? Han brukar ha det. Nej, han är inte halvfullt. Det blir bra. Jag ska inte samla för att vi ska ha det till någonting. Just du i alla fall.
Jag såg en sten någonstans. Där ligger det bär. Där är det Tantosaurusen, ja. Och det var ett intressant projekt. Men det var smidigt. Så jag hade ett säkert skit. Så här gör man då för att samla sten. Man slår ett slag. Nu syns inte hur mycket man får där. För att det står en ny nivå tillgänglig. Nu får jag väl sätta ut min nivå då. Sätt ut. Trots jag blir. Vad vill jag ha? Liv jättebra så. Som en livägen. Mm. Och nu har gubben... Det är en raptor här! Stoppa den då! Se på, åh, den är 115. Vad vill du ha för level upp på honom då? Bära eller liv? Jag vet inte. Bära, så. Nu bestämde jag det. Du har ett problem här, va? Hur stort problem? Jag har ju ingen båla, va? Nej, det har inte jag heller. Så här ser det ut om man samlar sten och får man ganska mycket ganska snabbt. Vill vi ha en level 115? Ja, det vill vi. Ja, det vill vi tydligen. Jag har inga sömnpilar. Ja. Ja, bra. Så, i alla fall, jag tänkte att vi ska inte göra en mer utvecklad video än så här. Utan det här är vår lilla bas. Det är där vi har pysslat med den senaste tiden, jag och Johan. Ja. För vi kände att, varför inte? Det var nog inte mer utvecklad än så. Så, och jag kommer inte släppa jättemånga arkvideor, utan de ploppar upp ibland när någonting har hänt, så att säga. För att om jag ska typ såhär, och nu ska vi bygga en bas, då blir den videon 9 timmar lång. Jag måste faktiskt säga någonting. Ja. Jag brygger öl. Ja, just det gör det. Har du fått någon ölen? Jag har fått ihop 3 öl. Ska vi titta på dem? Vart ligger de? Här ligger de. Titta, 3 stycken öl. De kan man dricka. Ja. De ska inte vi dricka. Det ska vara till de där gorilla-sengångarna. Jag vet. För att Johan ska supa ner folk. Och nu när det är kvällning så känner jag väl så att då är det väl läge att avsluta den videon. Så tack så mycket för att ni kollade på det här. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Nu går det inte att säga ord ordentligt här. Och lämna tumme upp. Så ses vi i nästa video. Tack så mycket och hej då!